Sådär, då tänkte jag vi skulle testa Company of Heroes 2. Det var ju ändå ett bra tag sedan det här spelet släpptes och nu ska jag fokusera lite på spelet. Tidigare gjorde jag ett klipp där jag körde på Easy, men det var lättare nu än vad det var när spelet kom. För på Easy var det väldigt bra motstånd. Visst, AI'n rushar, men när du väl har besegrat rushen, då gör inte AI'n så mycket. Så att det finns stor chans att jag kommer bli överkörd i det här klippet, så att vi får se vad som händer faktiskt. Hur väl jag lyckas. Och spelet går ut på att man ska ta, det finns ju olika lägen såklart, men det som brukar vara populärt är att man ska ta de här victory points, de här stjärnorna på kartan. Det finns tre stycken då. Så ja, det logiska är väl egentligen att hålla två punkter och försvara. Den som kanske striden kommer handla om är väl den här förmodligen. Den till höger här. Den till vänster ligger lite mer avskilt, så jag tror inte att den kommer stå i centrum nu. Men jag vet som sagt inte hur AI kommer bete sig nu. AI heter standard läget nu. Tidigare hette det medium och det var riktigt jävla svårt. För på Company Heroes 1, då körde jag mot hard och sen blev det expert tror jag. Då fanns det easy, medium. Jag tror det var fyra lägen i alla fall. Och jag klarade inte ens medium då när jag körde det första gången. Så att, men nu heter det ju standard då. Så jag tror att AI kommer vara lite mer laid back, men den kommer att anfalla väldigt hårt när den väl anfaller. Det är vad jag misstänker i alla fall. Här kommer ryssarna. Jag har valt att starta spelet så som det var när det kom, att man kör Wehrmacht som det kallas, mot Sovjet. Det finns ju mer grupper idag också att välja till, som britterna och amerikanerna. Så finns en till tysk, ja, ska man säga, enhetsdel eller division kanske man ska kalla det. Nu kör jag ganska offensivt ändå, att jag försöker ta så mycket område jag kan under den tiden som det finns chans till det. Men vi ser redan att AI är, ja, den pushar faktiskt på väldigt, väldigt bra. Åh, det kommer bli svårt. Nu är det bara två gubbar kvar, de är rätt många. Tar den. Är inte jag på att bygga en? Och en till som är. De här är mer som lockbete. Om man ska uttrycka det snällt. Enemy forces are securing our territory. Ja, nu verkar som katten börjar vakna. Så hör ni något i bakgrunden så. Eller Alfons. Ska du vara med? Infantry squad has been killed. Här kommer han! Katten! Hej du! Our brave infantry is dying. Följ med på lite video. Ja. Jag sitter i hans stol, för han brukar sova i den här annars. Ibland. Det var ingen bra kattbesök. Oj, oj, oj. Med kattbesök nu tänkte jag säga. Där hände någonting.
Ja, jag fick lov att klippa ihop det här, den här, vilket samtal jag började ta. Men vi fortsätter. Så det blev ett litet minnesstopp där i videon. Vi kan ju se att återigen att AI är ganska aggressiv. Jag ska försöka pumpa ut infanteri nu, men den vill vi gärna ha där. Oj, oj. Our opponents are seizing a sector. Territory is out of contact. Bra. Kan vi... Tanken att vi ska... En... Vi har en sniper här. Som... var väldigt bra i ettan i alla fall, vet jag. Kanske kan ställa den där. Nej. We are losing a sector. Aha. Safety on, sniper. Capturing hostile sector. Capturing. Sniper reporting. Sniper. Ser ni, vi behöver få lite försvar. Vilket kommer behövas, de kommer nog storma med en ny omgång gubbar snart. Det tyskarna är bra på, det är ändå att försvara sig i stort sett. I alla fall den här tyska gruppen gör det faktiskt väldigt bra. Nu har vi en sniper här som jag har satt på weapon, att den inte får skjuta fritt då. Det är mer för att ha en bättre kontroll. Vad som händer för någonting. Nu ser det lite brunt ut här, men... Vi får ta hit elkastan. Här ska vi förstärka rejält nu. Med en sniper och en till MG. Så kanske vi ska sätta här. Åh nej! De gör samma sak! Aj, aj! Men de kanske inte har en till sniper. Kanske vi har en mortar där också. Ja, det börjar ge effekt nu i alla fall. Tycker vi sätter snipern där. Så får... Okej, så vi kan dra igen det här hålet här. A fresh mortar crew has arrived. Suveränt. Går ganska bra ändå. Jag är rätt nöjd med att jag lyckas slå bak. Eller hålla tillbaka dem faktiskt. Nu måste jag försöka bygga så jag kan få mer munition och lite fuels. Sen gärna ta över den där punkten, för där känns som att jag får lite insyn vad vi håller på med för någonting. Pioneers ready for assignment. Sniper reporting. With me. Kanske vi kan... Aj, aj! Vi behöver få mer fuel, tror jag, är prio här. Nu bygga en byggnation på de här punkterna. De här som är redan fuel där och ammunition där. De punkterna gör så att man får mer. Vi tar det. Vart tog min sniper vägen här?
kan vi göra så här att vi ska... dra för den där delen. Så. Nu ska vi göra så att vi kan få mer ammunition också. För det går åt oftast lite mer eftersom gubbarna har vissa, ibland vissa abilities som kostar det här då. Så att därför kör vi på detta sätt nu. Sniper kör som sagt bra dels som scout. Men även om ja, skada är fienden ganska bra, rejält. Ska se där. Nu drar vi hitåt. The enemy is taking our territory. Pioneers ready for anything. With haste. Nu händer saker här uppe tydligen. Ouch. Jag nästan... kör på en del lämningar så vi kan sätta i det här huset. Om man smit... ah just det, det är en glugg där ja. Det var inte bra att missa den. Det är min sniper där, där uppe också. De här är bra. Oj, oj, vi har ingenting mot den där. Ouch. Det är bara Mårten som kan skada den där. De verkar ha tagit bort. Tidigare kunde man alltid... kanske bara vissa nationer som kan göra nu, men tidigare kunde man alltid bygga så att... det blev en typ en barack där som man kunde göra så att ens skåd blev hel igen. Så man hinner skjuta den sista. Nu är det bara att retirera. Det här är inte alls bra för min del. För det är bara Mårten och... hoppas vi kan få ut en sån här nu. Oh. We have lost a granatwerfer squad. You found something? Nej, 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 nej. Här hade jag gjort ett ganska grovt misstag. Jag skulle ha haft ett försvar för... så jag kunde sluta. Vi får hoppas den här kan skala lite. Förhoppningsvis tar den ut den där nu. I bästa världen. Yes. Den kostar ju 25 ammunition nu. Nu måste vi fylla på här. Snabbt som ögat. We are losing a sector. Bra. Har vi fått igen den. Kanske bygga något så vi får
land and it is ours. Pioneers here. Vi måste uppgradera. Fan, nu kommer en till sån där. The enemy has killed a machine gun crew. Motorn är sönder på den här. Vad är det där för? Vi får nog skicka hit snipern. We have a fresh grenadier squad. Our opponents are seizing a sector. Och bara dra iväg, dra iväg. The sector has been cut off. Slår vi? Jag fattar. Oh fuck, de kommer igenom så. I see, I see. We have construction work to do. Nej, så kul skulle vi inte få. Den här vill jag vara rädd om, för att de har ju ändå... To steal our sector. Det känner inte kaos. Känner lite stressad, men nej. Fan, nu blev det ju fel grupp. Enemy forces are securing our territory. Our lines of supply are disrupted. Vad håller jag på med? Den där. Står still i huvudet, känner jag. Så. Bara kötta fram, kötta fram. Och nej, varför har jag inte ens tagit den där punkten? Snacka om vad ett stormskott. Hallå, snälla, snälla, snälla. Pipsväng. Risken finns att han skadar mina gubbar där, så att... Nej! Oh, jag skulle ju titta vad det var för... Ah, ja. Vart kan jag köpa dem då? Jag måste ha en sån där.
Grenadiers, it is time to go. How can we help? They're coming from behind. We have lost an MG team. Okej. Okay. Nu håller jag väl på att ordna så att vi kan pusha på lite, men... Det borde vara där, men vi har chansen. Vi har nu en flamethrower. Våra opponenter är seizing en sektor. Nej. Jag har väl enbart ni skjuter ditåt. Ja, jag väntar bara på en pansarvagn så ska vi hjälpa er. Ja. Ser god. Och så kör vi en sån där också. Då börjar vi få lite fighting power. We have lost the squad. Vi nu har försökt bästa uppgången. Nu börjar jag få lite koll på läget. Det var ganska kört ett tag där. Så. Nej, alltså det här... Fan, nu köpte jag fel. Jag ska rigga en till här då. Lite minor är alltid trevligt. Eller ja, det är inte... Trevligt att gå på en sån, men... Uh-oh! Anti-tank! Jävla monster! Vi har så lite manpower nu så att det är inte sjukt. Åh oh, nej! Hallå, varför gör ni inte det? Skjut! Här har vi lite off-artilleri. Nej, nej, nej. Du ska vara kvar. Du ska bli healad.
Scheiße! Ja, det är tufft. Our opponents are seizing a sector. Nej. Nu tar vi den punkten på lite mer. Vi har ju ändå ett litet försvar här, men ja, jag vill inte slösa på manpower nu, för att nu vill jag ändå jag får försvara här istället, för jag vill inte att du ska börja anfalla på den sidan då. Nu blir det inget bra. Snart gör jag sig klar för jobbet igen. Enemy forces are securing our territory. Nej. Jag för mig, eller kastar för mig, det är bra mot dem. Aj, aj, aj. Our panzer forces have been reduced by one. Panter? Fan att den inte var så bra, men det är mycket jag har för mig, men det är länge sedan man har spelat det, så det här är ju så. Jag får springa tillbaka. Tjej, varför gör jag inte så här? Nej, jag ska ju köpa en panter. Det är därför jag sparar. Fast jag måste ha med en fjol. Vilken är jag kan köpa dem där idag? De är dumma mot mig här uppe. Den här kostar 200 ammunition, den här special. Enemy has killed a machine gun crew. Fan, nu vill de. Ah,
75 alltså. Frågan om det är bättre att ta... Enemy has destroyed one of our forward installations. We've been spotted by enemy armor! We're losing men! Fan, jag måste få ut en sån där. Vad är det på något sätt? Not let up. The enemy still has 300 points. It's done. What are your orders? Pioneer squad! With me! Yes, I understand that now. Arthur Hammer! The enemy is taking our territory. Come on. Yes. Okay, oh, that was really... Svårt nu. Fan, nu kommer de här. Bara kall tillbaka. Mortar team awaiting orders. Pioneers here. We're moving. Ta ett tag och få den där också. Nej! Nu rushar han oss! Hoppas han inte har sönden där, bara så. Det var rätt okej. Skjut då! Oj, vad lite skada han gör. Nu du! Nu får du lite damage på dig. The enemy is firing on our HQ. Nu slår vi tillbaka allt. Okej. Okay. Där ska vi med i anfallsgruppen. Vi borde klara oss med en vansvagn. Det var jävla som här också. Nu kör vi. Anfall! Kanske man ska testa den här. Einsatzbereit. Grenadiers. Pioneers. Två stycken. Ready. Ska behöva en pansar till eller något. Grenadiers reporting. We're going that way. Panzer hier! Einsatzbereit!
Grenadiers, it is time to go. Will what? Yes, it's time to go. Grenadiers reporting. Grenadiers ready. Okej. Okay. Ja, vi börjar få ordning på lite grejer här. Ja, vi ska börja. För sig en pant, det skulle väl inte vara helt fel, men ta en sniper så länge. Vi behöver så mycket mer fuel till dem, så att då borde vi fått upp vår manpower, så kanske köpa en till sån. Nu har vi kommit upp i styrka igen. Det går verkligen i vågorna, jag har ju väl börjat pusha, sådär. Oj då. Vi drar tillbaka. Snipen kan inte göra så jättemycket mot det där. Ja, det här. Där kommer vi avvärja utan problem. Annars skiter det blåskapet. Oj, oj. Den där kan nog få lite farlig. Just något. Oh, man får inte stå sådär samlade. Fan, det där var ju lite överraskande. Veteran har väldigt stor betydelse i det här spelet. Reparera. Verkligen ta ut. Oj, han var ensam den där. Arrived from the fatherland.
Nu kör jag väldigt defensivt för att de trycker ju på som fasen ibland, så att, eller ja, AI då. Jag har inte riktigt styrkan att kunna anfalla, jag måste få mer gubbar. Och så här. Men snart. Typ, nu har jag tillräckligt mycket för att gå framåt. Vill jag så jättegärna ha sönder. Kom igen nu. Anfall! Det är bra att ta lite punkter på vägen upp här. Anfall vid rätt tidpunkt. Vi behöver bara fylla på med lite infanteri här. Vi tar vår sniper. Samla ihop. We have a fresh grenadier squad. Ja. Grenadiers, it is time to go. We have reduced our foes to 100 points. Sådär. A new grenadier squad is ready. Det gick ju faktiskt. Ja, det har varit en väldigt rolig omgång så. Ja. Fick lägga lite fokus där på spelet, så jag har faktiskt inte pratat så mycket, så det var egentligen ett gott betyg av det hela. Förstärka vår vänstra flank här. Hejdå. Så. Jag hade väl haft en sådan här. Men nu har vi för mycket gubbar. Vi har slagit i cap-limiten nu. Ett
tycker väl att AI, alltså en skubba är lite väl såhär. Det är mycket såhär, det här måste du göra. The enemy has only 50 points remaining. Seizing territory. Taking fire from enemy panzer. Grenadiers reporting. We have it. Ska vi pusha på till La Base? När de får sig stjärnor ovanför sig, då har de blivit bra. Så jag är lite rädd om de här, för att de är bättre än de vanliga. Här har vi två, de här grupperna här uppe, men de har ingen erfarenhet alls. Det är ganska stor skillnad på dem. Ska vi hålla vår... Enemy can taste defeat. They only have 10 points remaining. Kör den sådär. Vad händer med den då? Yes! Det kommer bli ett par månader mot. Ja. Måste... Nu ska vi se. Jag kan ladda. Nej, jag kommer väl definitivt ta och köra lite mer Compra Fears 2. Kanske någon kväll här. Testa på multiplayer. Så att ja, det känns faktiskt bra. Nu har jag fått någonting här. Jag har fått nya commanders. Okej. Sådana här saker, när det är mycket som man kan göra om och så med sina kommandos, så det har jag faktiskt inte gjort. För man kan ju låsa massa olika och ja, det är sånt som inte jag brukar lägga tid i, det har inte gått in i det. Men vi kanske får ta, ja, om jag kör några matcher till, kanske en till video om hur spelet är nu. Så får jag tacka för att om du har orkat titta på det här klippet, så önskar jag dig en trevlig dag också.